Perfecta. Dai. Någon elektromagnet. Vart då? Där uppe, en spärrol. Det var dåligt. Men om man hoppar i så kanske. Nej. Och inte den jävla studsbonden. Våning 4. Var hittar du den? Den ska se. Om vi byter plats. Ja, det är mekaniskt spärr. Kom in här. Stäng. Så åker ner igen och se, ska jag se. Ska jag kolla så, vänta. Det är inte kontakten här. Nu kan vi göra testet. Nej, för den här mekaniska låset i grinden tar jag inte igen. Tyvärr, du kan inte hacka dem här. Men jag tror jag hittat en annan lösning. Aj. Man hör ljud från den där. Vad har du hittat för lösning? De där två. Skicka iväg gissa. Ska jag stå kvar? Du kan gå ut. Helt säkert.